Det känns som en jävla eller också rensdom ju. Har ingenting sagt än, men vi kommer snart få se, förhoppningsvis. Den är krokad, där har vi. Vad fin jävla var det. Ja. Vill ha huggkrok på den? 4-5. Kan det vara. Ja, börjar bra. Det är större än de vi fick på andra sjön, ja. Gärdsjön, ja. Ja. Vi har sett en annan. Ja, jag sitter i... Ja, det är en fin ände. Bra start om ett annat. Ja, verkligen. Här på direkt. Ja. Ja, Magnus. Okej. Okay. Bra start. Ja, för det var den här sjön. Ja, fan. Ner med skiten. Ja. Kan du hämta tånga?